projekt vi jobbar på. Vi ska... Jag har haft en såg. En sån där man byggsåg, eller vad de kallas, den här. En ETC. Köpt på ÖB för... Ska tippa han kostar då 300 spänn, 400 kanske. Och ETC är väl någon kinesisk kopia av någonting. Men den där har faktiskt... Jag byggt två båthus med den där. Men nu gick den och havererade i år. Och det som har hänt är att... Så det syns det här. Kugghjulen har gått sönder. Det här är någon form av liten växellåda. Det sitter några drivhjul på själva motorn. Och det här har ju total havererat. Men lagren i den där är fortfarande nästan som nya. Så det har, den här håller bra, den här frågan. Men vad ska det bli nu då? Jo, nu ska det bli ett fäste för en vinkelslip. Nu ska det sitta en typ en vinkelslip här. Så. Käckt sätt ska den här lämnas. Och då kan man använda den här och kapa metall med. Och det kommer vi göra, för vi ska ju trots allt bygga en släpvagn i motorcykeln. Så det här är något projekt nu som ligger här. Och sen är det en massa bräder här nu, för jag tänker kanske nu är det städa undan V-pinnarna som stod i en kartong där, där det är plastpåsen som var. Ja, det var då i sågen gick sönder och den fastnade igen och sen nej, mer eller mindre exploderade. Det var, gick någon säkring och samtidigt, men det är som det brukar när jag håller på. Men jag kanske ska sätta upp en bänk där så jag kan flytta borrmaskinen. Jag funderar på att ställa den där. Jag gör naturligtvis en metallfräser. Kombinerad borr och metallfräs. Men 38 000. Ja, de pengarna finns ju inte nu. De är inte imorgon, inte nästa år heller. Eller de har väl aldrig funnits heller. Utan det blir ju prioritering och försöka spara upp det. Men sånt skulle jag göra. Och jag skulle ha haft en metallsvarv också, men en metallfräs vore väl fränt. Ja. Annars har det ju blivit lite bättre ordning här i Dagens verkstad. Det är lite grann kvar att göra. Jag ska ha lite... Fästa hylsorna med. Måste på Biltema köpa hylshållarfästen, kanske det helt, inte vet jag. Här har vi fått upp en bunt med verktyg. Det är som frugan sa, gömmer. Jag har ju ungefär lika mycket gar ute i garaget, så jag vet inte fan var alla verktyg kommer ifrån, men... Ja, det är bra att ha. Min älskade husse på och sliter vid disken. No, ja, med matlagningen. Vad var ju slit. Ja. Och gott var det. Nu är det slut. Mm. Ja. Ni har tag i en trerätters middag. Ja, imorgon blir ju gott som tusan. Ja. Vi säger tack och adjö. Tack och adjö. Välkommen åter.